Rysningar, en skräckantologi. Skriven av Göran Brohammer. Uppläst av Göran Brohammer. Ge gärna videon en tumme upp. Det hade varit rysligt trevligt. Dela videon till dem du vill skrämma skiten ur. Kapitel 23. Blodspår. Sören vaknar långsamt, men han känner sig inte utsövd. Vänder sig om och försöker somna om istället. Ena handen berör rätt hans kind. Han inser i sömnruset att den känns klibbig. Lite urvaket tänder han lampan och ser på sin hand. Jäklar! Utropar han ofrivilligt och hoppar snabbt ur sängen. Han springer till badrummet. Handen är blodig. Sören är övertygad om att han blöd näsblod, men det finns inget blod runt näsan. Däremot är även andra handen blodig. Han ställer sig framför halsspegeln, beskådar sin nakna kropp från topp till tå, men inget blod, bara på händerna. Lite äcklad tvättar han bort blodet på händerna. Det finns blod i sängen också, så han får byta lakan. När han har klätt sig går han ut i köket för att ta fram frukost. Han är verkligen trött. Vad fan har han gjort i natt? Var kommer blodet ifrån? Efter frukosten börjar han kolla upp om det finns andra blodspår. Lite skämtsamt tänker han att han kanske blivit förvandlad till en varulv om natten. Men sådant trams tror han naturligtvis inte på. Det tar en stund. Men utöver blod på handduken i badrummet finner han också spår på sina skor och på jackan. Han tvättar bort detta. Han står en stund och ser på bilden av sin mor. Hans älskade mor. Mamma, jag tycker det är obehagligt detta med blodet på mina händer. Men jag lovar dig att jag inte gjort något dumt, säger han i bilden. Dagen förlöper på det sätt hans dagar brukar förlöpa, och snart är det kväll. Under natten sover han oroligt, för när han vaknar dagen därpå känner han sig inte utsövd, och händerna är blodiga igen. Efter frukost gör han samma tur runt om i lägenheten, hittar blod på samma ställen som dagen innan. Han går ut och sätter sig i bilen och där hittar han också blod. Det har han inte sett tidigare. Han går in igen, hämtar en våt trasa och rengör bilen. Av någon anledning berör detta inte så mycket, och det i sig gör honom lite bekymrad varför han inte längre är orolig för blodet som dyker upp överallt. När han går förbi bilden av sin mor så känns det som hon ler sorgset emot honom. Som om hon är bekymrad. Var inte ledsen mamma, jag ska klara upp detta ska du se, säger han till bilden. När han sedan slår upp dagens tidning och ser en bild på andra sidan, ett ansikte, riktas hela hans fokus på just detta. Det är en ung kvinna. Hon har en tid innan blivit brutalt mördad. Nedstucken med en kniv och förövaren är ännu inte gripen. Men det finns misstankar. Nu har man funnit en död man. Även denne nedstucken med en kniv. Mannen hade varit den tidigare mördade kvinnans exman, men de hade separerat. Mannen hade fått besöksförbud eftersom han visat tendenser på våld och hotat henne. Nu är alltså även han mördad. Någon har dessutom skurit av den mördade mannens högra öra. Märkligt, makabert, men även bekant. Av någon anledning går Sören in i sitt lilla arbetsrum, tar ut en pärm, och i pärmen finns listor på personer, män som fått besöksförbud gentemot sina före detta fruar eller sambos. Sören kan inte minnas hur han har fått tag i denna pärm. Ämnet i sig har dock alltid intresserat honom. Hans egen far hade mördat hans mor när han bara var ett litet barn, inför hans ögon. Därefter hade fadern skurit av moderns öron och skrikit att om hon inte lyssnar behöver hon inte heller sina öron. En bit ner på listan i pärmen känner han igen namnet på mannen. Samma man som det stod om i tidningen. Sören sätter sig ner i soffan och tänker. Han behöver inse att han är involverad på något vis i detta, men han förstår inte hur. Pärmen, blodet. Det där med det avskurna örat. När han passerar bilden på sin mor så ser hon än mer ledsen ut. Snälla mamma, gråt inte. Jag ska fixa detta. Du kan vara lugn, säger han till bilden.
Han får en tanke. Är förbjuden sådan men likväl möjlig. Så innan han lägger sig monterar han upp en liten kamera som han låter vara igång hela natten. Riktad mot vardagsrummet och hallen. Natten kommer, han sover oroligt som vanligt. Inte utsökt morgonen dagen efter. Han går upp, tvättar bort blod från sina händer och hämtar sedan genast den lilla kameran som har fått rullat på tills batterierna tog slut. Han tittar på det som spelats in under större delen av filmen, så händer egentligen ingenting. Men sedan... Sedan ser han sig själv komma gående. Han är sedan barnsben sömngångare, men har mest gått runt i huset. Nu ser han sig gå fram till hyllan, ta fram en annan pärm, notera något på ett papper som läggs i fickan. Sedan ser han sig ta fram en liten svart ryggsäck bakom ett av de höga draperierna vid sidan av ett av fönstren i vardagsrummet. Det sista som syns är att han ser sig själv gå ut genom ytterdörren. Efter titeln på filmen så går Sören med en gång fram till draperiet och hittar ryggsäcken. I den ligger en massa verktyg, knivar och en sorts gasbehållare med något i. Det finns blod på en del av knivarna. En verkande klump i magen formar sig allt mer. Han börjar rota i andra delar av skåpet. Efter ett tag får han tag på den där andra pärmen. Den omfattar män som på sannolika grunder mördat sina fruar eller sambos, men ändå gått fria på grund av bristande bevis. Oklart hur den hamnat där. Men i en av lådorna så gör han det fynd som avgör saken. I lådan ligger 10 avskurna öron i plastpåsar. Troféer. Sören kan knappt andas. Han backar bara bakåt och sätter sig i soffan. Han undviker se på bilden av modern. Han vill inte se hennes ögon. Då ringer det på dörren. Först vill han inte höra, men får sedan bråttom att stänga alla lådor och sedan ställa tillbaka ryggsäcken bakom draperiet. Därefter går han upp där. Utanför står ett par poliser. Är detta Sören Larsson? Ja, vad gäller det? En av poliserna tar upp ett papper som visar vara signerat av en viss åklagare. Det gäller husrannsakan. Nej, ni kan inte gå in här, säger han bestämt. Men poliserna bara knuffar undan honom och går in. Det släpper lös en hund som det inte tar många sekunder för att hitta det som just Sören har gömt. Poliserna tar med sig Sören när de åker. Han ser olyckligt efter sin mor och hinner få en skymt av hennes bild. Det är allt. Jag gjorde det för dig, ropar han gråtande. Gjorde för vem, sa du? Frågar på en av poliserna. Sören är tyst och tänker. Han gjorde det för henne. Är det fel? Mer information om skräckantologin Rysningar finner du på www.langeforlag.com samt www.goransfantastik.se. Vi hörs imorgon. Om du vågar.